Välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. I dagens video så kommer jag att svara på en av era frågor. För att jag älskar verkligen det här att ni ställer mig moderrelaterade frågor som jag sen svarar på. Och i dagens video, i och med att det är slutet på maj, så inleds ju snart den här sommarsäsongen med, alla festligheter. Så jag fick ju frågan av en av er att hur ska man klä sig till avslutningen, till bröllopen, till dop och så vidare. Jag har fått flera frågor gällande det här. Så det här ska jag svara på idag. Eller ge lite tips och inspiration. Och när jag planerade det här inlägget eller den här videon, så då tänkte jag att det vore ju förstås roligt att göra det här i samarbete med någon butik. Så då hörde jag av mig till Halonen här i Vasa. För de har ju en gigantisk festavdelning. Så jag tänkte, ja men perfekt, där kör vi. Så jag frågade om vi ska göra ett samarbete och de var jätteintresserade av det här. Så den här videon är alltså i samarbete med Halonen. Och jag är nu på väg dit, får börja skynda mig här. Så jag hinner i tid och jag ska där visa upp 4 outfits, festliga outfits. Så vi ses strax på Halonen här i Vasa. Jag är på plats på Halonen och ni ska få en liten sneak peek av vad som väntar. Här är nu då 4 outfits som jag har valt ut. Hello! Här på Halonen. Och eftersom att det är fest så tänker jag att vi ska självklart gå igenom 4 olika delar. Vi har byxor, vi har kjol, vi har 2 klänningar, en lite finare och en lite mer vardaglig. Eller inte lika fin helt enkelt. Och ni ser ju, oj oj oj. Ja, det här kommer bli så bra. Är ni redo för look nummer 1? Första looken, förstås så tycker jag att vi behöver kolla på det här med byxor. Till fest så man helt enkelt inte är en klänningstyp utan man är byxmänniska. Och man känner att man är inte den som vill införskaffa allt för mycket nya kläder bara för att det är fest. Så varför inte köra med något så enkelt klassiskt som en vit skjorta och svarta byxor. Det tycker jag funkar hur bra som helst till fest. Och det man då kan göra istället så är att satsa på accessoarerna. Till exempel som här nu då. Lite gult. Ni vet ju, gult är ju vårens och sommarens största trendfärg. Och jag tycker att det är så snyggt med gult. Och här har vi den här nästan lite mot senapsgula färgen. Det som man kan tänka på då när man införskaffar de här basplaggena som en vit skjorta och svarta byxor. Så det är ju att man kan ändå kolla lite på, har de någon speciell detalj? Sjukt snygga. Med sin kärning här framme på. Riktigt fräscha. Och gör det lilla extra. Det här var annars så sköna på. Alltså de stretchar helt massor. Jättesköna att ha på. Och det här är ju då perfekt att de funkar både till vardag och till fest. Beror bara på om man bär dem med till exempel vita sneakers till vardags och sen de med klack till fest. Samma sak med skjortan, så är den lite speciell med guldknappar och att det inte är en helt clean skjorta utan det är lite ränder i tyget, lite volanger här på ärmen. Så att det gör ju ändå att det blir någonting extra, fast här är en tråkig bas som inte är så tråkig trots allt. Så som sagt, är man den personen som känner att nja, man vill inte satsa på en ny klänning till fest, då tycker jag det här är helt perfekt att satsa på svarta byxor och en vit skjorta och att sen låta detaljerna få synas istället. Hej hörni, look nummer 2. Här har jag valt kjol. Det första jag kan börja med att säga så är att kjolen är lite för lång för mig. Men jag tycker ändå att den är så superfin så jag ville visa upp den. Man blir som helt glad av att se den här färgglada skapelsen. Men som sagt, den är lite för lång till mig. Och hur vet man då vad är den bästa längden när det kommer till kjolar? Bästa längden så är oftast så om den kommer här, strax under knät på smalaste punkten,
strax ovan och knät. Där var vi också ganska smala. Eller då förstås kortare om man föredrar kort. Men där tycker jag ändå, ska man på fest, man ska på bröllop, dop och så vidare, så tycker jag att man kan välja en lite längre kjol eller klänning, just av respekt. Sen ska man på krogen, på någon sommarfest, grillfest, ja men då kan man köra kort. Men är man på en sån typ av fest där man ska respektera det som har bjudit in, så då tycker jag man kan skippa de allra kortaste kjolarna. Sen, vad är då en dålig längd? Jo, det är just det här att kapa det av där på vaden var man är som bredast. Det är oftast en dålig längd och då ser det lite ut som att det är kjolen som går iväg med dig och inte du som bär upp kjolen. Så det kan man tänka på just vid val av kjol, att just den här längden. För ni ser ju säkert här direkt jag håller upp och man ser lite knä eller lite mera ben där, så ser det bättre ut. Ska den vara en lite längre så då ska den gå ner lite mer på vaden så att det kommer ner till det här smalaste stället. Så det inte kortar av benen så mycket. Är man just en sån typ som känner att det blir för fint lätt, så då kan man ju faktiskt kombinera den fina kjolen med bara en helt vanlig t-shirt. Just för att klä ner kjolen och få den att bli lite mer en själv, om man just känner att man inte är den där som är i värsta prinsessklänningen på festen. Och den här tycker jag passar fint, just den här looken till just dop, examensfesten och även tycker jag till grillfesten om man vill vara lite finare. Så att gå till mycket tycker jag. Och har man just färgglada plagg på det här viset, så jag tycker att det är absolut snyggast att också plocka upp färgen från det mönstret på både skor och väska. Det gör den här looken ännu mer levande. Är man en typ som tycker att det blir för mycket färg så ska man ju också förstås kunna ha svarta skor till det här. Men jag måste nog ändå säga att jag föredrar ju nog det här gula. Men hörni, såna här knytningar, och det här gäller ju både byxor och kjol. Så hur kan man knyta det här? För att många gör ju kanske rosetter. Och på många byxor så blir det en ganska stor rosett. Alltså det blir en stor rosett och det hänger inga band. Och det kan jag tycka att bli som en liten klump på magen. Att det kanske inte alltid ser så jätteelegant ut. Så då hörni, har jag ett litet tips. Så då, det man kan göra så är att man gör en rosett. Alltså man börjar precis som en vanlig rosett. Men sen den här ena öglan så drar man ut. Så att det blir bara den här halvrosetten. Och det här kan jag tycka att det är lite finare när det just blir ändå den här längden på banden. Och just att det ser lite elegantare ut. Att det inte blir den här stora klumpen på magen. Men det är det jag får många, många frågor om när det kommer till just fest, sommarfester och så vidare. Så är just det här med vad ska man egentligen sätta på armarna när det blir kallt, speciellt här i Finland. Vi vet ju att det inte kanske är så jättevarmt på sommarkvällar. Så vad ska man då sätta på armarna? För att här måste jag ändå säga, tycker inte att det är speciellt snyggt att man drar den här svarta kavajen över klänningen. Jag får nästan rysningar. Så skippa den biten och mitt tips är att känner man att man vill ha just någonting över axlarna, är kallt eller just man ska i kyrkan, att det är bröllop och man behöver täcka axlarna av respekt. Så då har jag ett annat litet tips. Och det är ju att förstås kan man ta den här sjalen, helt som vanligt. Och så sveper man den då över axlarna och bär den på det här viset. Men jag har ett annat tips. Och det är att knyt ändarna på den här, på båda sidorna, sådär, sen på den andra sidan. Men det man då gör helt enkelt så är det att man sveper den här runt sig, sådär, så har man gjort som en liten kaftan nästan. Och det här ser ju betydligt mer elegant ut än en svart kavaj. Och här kan man då istället för att just kanske köpa den här svarta tråkiga kavajen, så kan man försöka hitta en färg som matchar klänningen. Vi kör nästa look som är den här underbara klänningen. Alltså hur söt är inte den här? Är ju som en dröm och den sitter ju som ett smäck på. Jag var lite orolig att inte de här detaljerna skulle falla bra på kroppen, men det gör det ju. Så otroligt söt.
Och mitt tips med den här klänningen så är just det här att är man en klänningstyp men man känner man vill inte köpa flera olika klänningar för alla olika fester man har under sommaren, så satsa då i en klänning som inte är så superfin. Den här är just ett bra exempel på det. Då ska det alltså vara i ett material som inte är just så fint. Och det kan ju då vara till exempel bomull eller linne. Och den här klänningen är just i bomull och blir ju inte så där superfin då heller. Att så här ska jag matcha den lite mer vardagligt, eller inte kanske till vardags, men just om man ska på någon grillfest till exempel. Eller just ett dop som kanske inte är så där superfint, utan att man får komma lite mer som man är. Så då är det snyggt med bara ett par sandaler och det här, just den här lite enklare klänningen. Men man kan ju självklart då också piffa upp den här klänningen och göra den ännu festligare. Alltså hörni, den här klänningen är så fin. Ah, alltså jag orkar inte. Och hur fint blev inte med den här röda väskan och de här röda klackarna. Ah, alltså jag älskar både den här väskan och skorna, så är jag alltså jobbigt att göra det här nästan. Man vill ju bara shoppa själv. Nej, men hörni, så fint. Och just, ni ser ju, det blev direkt festligare när den här klacken kom till och en lite finare väska. Så perfekta sommarklänningen är just den här. Ett litet enklare tyg som man kan klä upp och klä ner. Så behöver man inte så många alternativ i garderoben, utan det räcker med kanske bara ett. Okej, hörni, sista looken och den absolut vackraste klänningen jag har sett. Alltså, kolla vilken dröm. Alltså, en riktig prinsessdröm. Oh. När det kommer till så här fina klänningar, så det här passar ju självklart bäst om det verkligen är en riktigt fin sommarfest, en, säg ett 50-årskalas, eller just när någon fyller jämnt och det ska firas stort. Ett dop som absolut är då i det finare laget också. Så den här klänningen, eller typen av klänningen, här tycker jag att man behöver gå all in när det kommer till allt. Skor, accessoarer, väska, hår, makeup. Att här finns, tycker jag inte att det finns den här varianten att man kör med sneakers istället för klack. Jag vet inte vad jag ska säga mer om den här klänningen än bara wow. Så magiskt fin. Men man kan självklart välja lite olika accessoarer till den här. Och här har jag då valt att plocka upp den röda färgen. För som sagt, som jag sa här tidigare, jag gillar det här när man plockar upp färgen som finns i mönstret. Och beroende på vilken färg man väljer, så då tar det också fram den färgen i klänningen. Så den här klänningen ser ju lite rödare ut nu, eller man ser bättre den här röda färgen tack vare de här röda skorna. Och vill man då dra fram det rosa, så då väljer man rosa skor till. Så det är ett litet tips också ifall att man känner att man hellre framhäver det ena mönstret. Och kolla annars den här väskan. Alltså, det känns som att nu kan jag fara på något engelskt tea party. Så fin. Hoppas att ni har tyckt om den här videon. Att ni fick många bra tips inför sommarens alla festligheter. Hallonen är alltså platsen jag har varit på idag. Och i Vasa så hittar ni Hallonen i Espen, shoppingcentret här mitt i stan. Men ni hittar ju också Hallonen på många, många ställen här i Finland. I Seinäjoki, Kokkola, Helsingfors. Om ni inte prenumererar på min kanal, så kom ihåg att prenumerera. Trycka tummen upp ifall att ni gillar det här. För då vet jag att jag ska göra flera liknande videos. Och släng gärna in en kommentar. Vilken outfit tyckte ni var bäst? Vi ses i nästa video. Ha det bra! Hej då!